Nyförvärvet, dansken Mark Rochester ska sparka igång det hela, han som kom ifrån Silkeborg. Hjärtligt välkomna till Växjö och mötet mellan Öster mot Norrby. Oj, det där är farligt att dribbla så. Titta, här bjuder ju Öster på en chans och det är en stolpträff. Vilken chans! Pavic spelar bra. Ja, Rochester får fram det till Keane och Keane görs också ner och nu kommer ett gult kort till. Och det är också rött då för det är hans andra, Abbas Mohammed. Han ger kanske igen här på Keane. Ska titta Pavic. Nu då, kan det bli någonting? Det är Montagna och där borta är det öppet läge! Och det är mål! Det är Norrby som tar ledningen i spel 10 mot 11. Och det är inhopparen som gör det. Rasmus Örqvist med sitt första mål för Norrby. En bra passning. Montagna gör det bra. Det är det där de har värvat. Stefan Karlsson kommer upp väldigt mycket nu och inlägget är bra. Och här är Carl Johansson! Där kommer kvitteringen. Ja, det dröjde inte många minuter. Ja, Stefan Karlsson har kommit upp väldigt fint nu, flera gånger om. Otagbart. Inlägget kommer, det är bra! Och det är mål! Den går hela vägen in i mål. Simon Alexandersson är kanske på den, eller går den rakt in i mål. Ingen är väl på den, titta, det är ju perfekt in mot Simon Alexandersson. Som försöker skarva den, var det värt. Ja, den där sista lyftningen blir helt utan akkurathess. Och domaren sätter pipan i munnen och förkunnar att Öster har brutit till negativa svit mot Norrby. Öster vinner det 14:e mötet mellan lagen och tar sin 12:e seger.